Jag har gått vilse, hittar inte ut. Ställer mig frågan, har feminismen spårat ut? Ställer frågan men svarar kort, det kommer nog ändå att klippas bort. Svaret finns i en 30 sekunders närbild på mig. Vad betyder det att inga kvinnor bryr sig om att bada topless i Malmö simhall? Måste en riktig feminist säga henne och visa brösten? Vad betyder det att inga kvinnor bryr sig om att bada topless i Malmö simhall? Måste en riktig feminist säga henne och visa brösten? Brandmän, Sverige brinner upp. Vi som ringer 112, behöver vi vara rädda då? Zooma in på min blick igen, allt jag ser är kuvade män. Vad betyder det att inga kvinnor bryr sig om att bada topless i Malmö simhall? Måste en riktig feminist säga henne och visa brösten? Vad betyder det att inga kvinnor bryr sig om att bada topless i Malmö simhall? Måste en riktig feminist säga henne och visa brösten? Solo! Brejka. Nu brejkar vi. Visa brösten bara.